Vi löser d-uppgiften med pq-formeln. Jag får att x är lika med halva koefficienten för x. Så Det blir minus 4 plus minus roten ur roten 4 i kvadrat som är 16. Adderat med 9, det här blir 25 så jag får att x är lika med minus 4 plus minus roten ur 25. Roten ur 25 är 5 så jag får x är lika med minus 4 plus minus 5. Så min första lösning det är minus 4 minus 5, alltså minus 9. Och den andra lösningen är då minus 4 plus 5 som är 1.